Ni, när folk skickar in sina CV:n till presumtiva arbetsgivare, då är de nästan till värdelösa, för alla ljuger så förbaskat i de där CV:na. Och annars hade inte vi stått här heller. Nej, kanske inte. Vi går över hit till två stycken specialister. Hej, välkommen. Tack så mycket. Martin. Lennart. Tja, Anders. Tjena. Tjena. Tja. Hej. Lennart. Hej. Tja. Vad heter ert företag? Vi heter Happier. Tack. Då undrar jag bara, varför ljuger folk så förbannat i sina CV:n? Ja, det är så här att det är inte medvetet. Det finns en situation. De här människorna som då inte har ett jobb. Det är rätt jobbigt att vara arbetslös, om man tänker sig så. Och så finns det en situation, vi har arbetsgivare som söker efter människor med potential. Och om man då tänker sig att, tänker själva, nu är ni inte arbetslösa då, men när man ska skriva den här CV:n, och så säger man, det är rätt tråkigt, jag har gjort det några gånger, och det är otroligt tråkigt att skriva CV. Och svårt. Är vi inte dåliga på också att skryta om oss själva? Nej, det är precis tvärtom. Och det, det är det som är felet då. För att vad vi försöker göra då i många fall, det är att passa in. Vi är inte oss själva, utan vi tänker, hur ska jag skriva för att få det här jobbet? Mm. Och om det är så att jag skriver själv, vilket är den andra utmaningen, det är inte alltid så att jag skriver själv, utan jag ber någon annan skriva istället. Och vi män, just i den här åldern, vi har en tendens att överdriva väldigt mycket. Ungefär 80% av alla män överdriver när de skriver sin CV. Ungefär 20% av kvinnorna. Det är så ungefär som om, när vi berättar hur mycket vi tränar. Det innebär ju då att arbetsgivare har inget, de har ingen nytta av det här överhuvudtaget. Jo, det kan de ha. Man ska inte säga att det är helt värdelöst, men det är fel. Alltså, när i själva rekryteringsprocessen ska CV:n användas? Det är egentligen det som är själva utmaningen. Och när använder man det då? Ja, man använder ju ofta CV:n när man har valt ut kandidaterna. Så att man ska ha 3 eller 5 på slutet. Ja. Alltså, och förlåt, när man använder CV:n används ju när man ska först välja ut kandidaterna. Gallra ut alla. Gallra ut alla. Och sen så använder man den på djupet när man gör slutintervjuerna. Och problemet är att det går inte, precis som ni säger, att hitta rätt person, eller det är väldigt svårt åtminstone, att hitta rätt person i den här högen som kommer in då. För det är bara papper, det är ingen människa. Mm. Det är bara papper. Exakt. Mm. Nu är det så här att ni har ju då utformat en metod som gör det mycket säkrare för arbetsgivaren. Ja. Där man inte kommer undan så lätt. Och Anders och jag har ju gjort de här då. Ja, jäklar vilken tid det tog. Ja, gjorde det? Ja, jag tyckte... Ja, det är ett test vi har gjort och det är då 257 frågor. Som medförde att man kan ta en anställning när man inte har någon behov av musarm. Men det ska vi säga att det testet ni gjorde är det vi kallar för ett fullt test. Och det gör man oftast då när man har blivit utvald som kandidat. Då när man är 4-5 kvar. När man är 4-5 stycken kvar. Normalt sett om det när man ska börja så tar det ungefär 12 minuter att göra ett test. Det är ungefär 70 frågor. Okay. Och det är det som är grejen. När man det är därför man kan använda personlighetstest. Det är för att ett bra personlighetstest det mäter precis det man vill mäta. Och då kan man tidigt i fasen lägga ett bra personlighetstest. Det vill säga alla människor får chansen att testa och få en chans att komma till intervju. Det är det som är utmärkande för ett bra personlighetstest. Mm. Att man verkligen vet att man mäter det man ska mäta. Resultatet är ju extremt förvånande. Inte för mig, kanske. Var det för någon? Ja. Ja, det var du. Ja, och det där. Ja. Ja. Ni har då kommit fram till att... ska vi ta egenskaperna först, Anders? Ja, jag har då en positiv grundattityd. Ja, jag med. Jag är utåtvänd. Jag har social säkerhet också. Och så har jag då en lyhördhet och ser också dessutom slarvig. Så på mig kan jag säga... på mig stämde det väldigt väl, tycker jag, det här. Ja, emotionell intelligens. Ja, starkt självförtroende, kreativ, slarvig. Får man tillägga att man gillar bilden också? Jag tror att det går under slarvig. Ja. Och då har ni kommit fram till att Anders och jag skulle passa som... Vi börjar med Anders. Jag börjar. Butikssäljare, entreprenör eller flytta på det, Reinfeldt. Här kommer den nya statsministern. Hur kommer ni fram till att Anders ska bli statsminister? Vi har inte kommit fram till att det är jag som har kommit fram till. Han har det som sin potential. Anders har helt enkelt rätt förutsättningar för att kunna bli statsminister. Det kanske skulle kräva lite träning i kompetenser och annat. Men han har rätt potential helt enkelt. Och det ni har kommit fram till för mig, för min del... Ja. Det är så klockrent så att jag har aldrig varit med om maken. Jag har blivit hånad i hela mitt liv för folk som säger att du borde bli polis. Skojar du? Polis, lärare och entreprenör. Det här är ju en riktig Messerschmitt alltså.
Ja, vi har ju faktiskt tittat lite grann på egenskaper också, på några av de kanske mindre smickrande egenskaperna. För där kan vi också se att förutom att ni båda då, kan tilläggas, är extremt slarviga, så är det också så att kanske särskilt du, Martin, har kanske, vad vi snällt säger, lite mer otur med humöret. Än vad din bror har. Ja. Det stämmer. Har du en tendens att kanske bli lite mer förbannad lite oftare? Nej. Ska man inte du lägga in? Ja. Och samtidigt har du en jäkla ovilja att ge upp. Du kör på när du har bestämt dig. Ja. Så det kan ju stämma där med polisanmärkningen. Ja. Jag tyckte att det här var väldigt spännande. Mm. Och bra. Jag ser att det funkade. Jag är dock väldigt tveksam fortfarande. Vad menar du med Anders potentiell statsminister? Jag blir ju lite orolig. Ja, du kanske har en alldeles för hög bild av vad som krävs för att bli statsminister. Det är så det är. Det är så det är. Det kommer att koppla tillbaka till hela poängen. Men du kanske inte hade tänkt att du skulle bli polis. Anders kanske hade tänkt att du skulle bli statsminister. Hur såg min profil ut då? Jag måste säga att ni var ju väldigt lika på många sätt. Ja. Man skulle kunna säga att ni är bröder. Men ni hade ju lite skillnader. En av de tydliga skillnader vi kan se kring ert arbete och kring arbetsmotivationer, det är ju att Martin, du har en väldigt bra balans mellan privatliv och jobb. Medan du, kan vi uppse, ganska mycket kämpar med den balansen. Det går inte så himla bra, eller det är jobbigt. För... Ja, jag gillar ju att jobba. Ja. Mm. Okej. Men det här är ju Anders till som att gå till psykologen. Ja, det är väl. Det är lite bra uppvaknande kanske. Det är ju en av Sveriges absolut främsta psykologer som har tagit fram testet, professor Lennart Sjöberg. För man tyckte ju ibland att frågorna då, när vi som har gjort testet, att de var så här, men det var den frågan igen och den nästan igen. Men de tangerade varann ibland, tycker jag, frågorna. Men det var väl för att nästan tvinga fram oss att visa då vad vi är för några. Men det finns också i frågorna inbyggt ett system för att se hur vi mäter, kan mäta hur mycket ni försöker beskriva och svara rätt och lura testet. Det här är det enda testet som klarar av att känna av om ni verkligen lurar testet. Upplevde ni det som att vi försökte lura testet? Ni var båda väldigt ärliga. Ja. Och det är ganska typiskt när man gör testet för att man tycker det är kul. Men det vi kan se med forskningen är att det blir väldigt stor skillnad när ni gör testet för att bara liksom göra testet och se vad det blev. Och när ni gör testet för att söka ett jobb, för då är det ju tävling. Som ska bli mat och potatis. Exakt. Och det är där då som är en otrolig styrka i vårt test. Att testet automatiskt upptäcka det är liksom förskönande och det ljug som ni kanske lägger på. Och också då automatiskt jämna ut de skillnaderna så att det blir rättvist. Men nu har ni då ställt krav på de som utför testet. Och det bör ju rimligtvis ställas ett och annat krav på arbetsgivaren också. Så hur ska man använda det här? Som arbetsgivare? Det absolut viktigaste som arbetsgivare är att man är ärlig och rak till vad det är man letar efter. Och det här är också en av de stora utmaningarna man har som arbetsgivare. Vi vet att det är väldigt jobbigt att söka jobb, men det är också väldigt jobbigt att faktiskt lägga ut jobb. Det är många arbetsgivare som får lite ont i magen när det händer. För man vet inte. Och där kommer vi in då och säger, och är väldigt tydliga med att man bestämmer vilka egenskaper är det som är viktiga. Ni har testat många egenskaper, men det intressanta blir då när vi mäter de egenskaperna som är särskilt viktiga för att göra ett visst jobb. Och då gör man matchningen mot det jobbet. Vilka kanaler använder arbetsgivarna mest att få ut så här att man söker nya? Det är väldigt blandat. Vi har ju en stor del av de arbetsgivarna som annonserar efter mindre kvalificerade jobb. De inte kräver någon större, längre utbildning. De använder ju i större utsträckning arbetsförmedlingen. Medan många företag som rekryterar de mer kvalificerade tjänster, de söker sig längre bort ifrån arbetsförmedlingen. Därför att det blir en sån stor anstormning av ansökningar. Och ansökningar ofta liknar varandra väldigt mycket. De är ju skrivna för att passa just det här jobbet. Och där blir det ju fel, för då är det inte jag som kandidat som kommer fram i ansökningen. Nej. Utan då kan ju som alla skriva precis det som man har tipsat om varje vecka som i stort sett i tidningen. Nu ska du skriva det här, nu ska du skriva det där. Och hur ska man göra skillnad på er två? Och det är väl det som vi tänker med den här nya tjänsten som vi nu skapar. Ja. Det är att vi utgår från människan istället. Det är så här, upptäck din potential. Och så får företaget säga att det är den här människan med den här potentialen som vi söker. Och så gör en ny matchningstjänst. Det verkar ju väldigt mycket effektivare. Hörrni, tack så hemskt mycket. Det var väldigt spännande och att det träffades så klockrent. Det tyckte jag var roligt. Och som blivande statsminister ska det bli kul att höra lite musik. Ja, det ska bli John Newman.